Titta, bra det blev. Det sitter två FBI-agenter i X-Files. Ja. Du ska man. Kontroll. Så. Så är det. Just nu på Skärmen finns det knappar till oss på Dude Gaming och även våra egna kanaler som man kan trycka på. Vi får se vad vi hittar på för skoj nu för tiden. Oja. Och så har vi då även en fin rekommenderad video man kan trycka på om man vill se en annan video som vi gjort. Kanske blir rekommenderad GTA, vad är det? GTA? För det är YouTube som rekommenderar. Ja, det är det. Ja. Hejdå! Hejdå! Dude Gaming Extra. Hej och välkomna till Dual Digga med Extra. Med mig Figgen, idag har jag med mig Softis. Hej. Jag har med mig UFO. Du kommer ha med O, eller hur? För att du klipper aldrig i början. Ja, det kommer jag. Ja, okej. Jag klipper inte med O. Det är också en bokstav, alltså du är så jävla bokstavsrasist. Ja, det är okej. Jag gillar inte O, jag gillar inte Ö. Okej. Och så har vi med oss Freaky Freddy. Hallå. Hallå. Vi tänkte härja runt och strutta runt på våra sexiga ruffians. Oh yeah. Vi väntar på dig, Figgen. Ja, jag kommer. Idelöra. Idelöra, ja. Jag kommer Idelöra. Här har vi ett eget biker gäng. Biker gäng. Kraschade någonting här. Ja, det yes. Jag skulle oj. Ringa det. Håll upp i stolpen. En flygande Brett. Där är utan våld. Utan våld. Men vi kan dra ner åt stranden, för det finns ganska mycket grejer man kan studsa runt på där. Det blir en dag på stranden. Ganska säker på att det är häråt. Ja, vi följer dig. Vi litar ja. På dig nu. Ja, det är du som har med speltimpen. Ja, men ni kanske har mer ihop. Nej, kanske inte. Jag tror inte. Du ska skita i vad vi har ihop. Ja, jag har alltid hört historier. Nej, det har jag faktiskt inte. Ingen som har berättat en enda historia för mig. Nej, vad som händer i Borås stannar i Borås. Vi kan berätta när jag fick en var på fyllebåt. Ja! 2006. 2006, det är 9 år sedan. Ja, det är den enda fyllebåt jag har varit på, det får vara så. Ja, finlandsfärja du menar. Nej! Oj! Det var så. Är det finlandsfärja du menar när du säger fyllebåt? Ja.